Okej. Så, kan ni se vad det här är för spel? Troligtvis. Ja. Jag känner för att spela något som jag inte hade med Petson och Finus att göra. För att de enda spel just nu som fungerar, som jag kan spela in, är Petson och Finus och Mucklorna. Det här. Och... ja, det är typ det. För min dator har blivit väldigt, väldigt konstig med att installera spel. Och tills jag har fixat det så kan jag inte göra så mycket mer. Tyvärr. Och jag som ligger fort. Det andra jag snygga spelet fungerar fortfarande inte. Det här spelet har precis ashög volym upptäckte jag. Det känns tryggt. Nej, ni har inte så mycket just nu. Jag har sänkt det på fan. För att det var när jag sprang i mina öron förut. Så det var inte kul. Givetvis. Här! Det här är på mig jag som kan. Åh, hennes märg. Givetvis ser jag. När jag spelade här första gången så... åh oh gud. Jag måste förresten tacka en viss person online som gav det till mig. Bokstavligt talat gav det till mig. Hon sa liksom, jag har ingen användning för spelet, vill du ha det? Jag bara, ja, tack igen. Och så skickade hon det till mig. Jag blev jätteförvånad. Hon inte ofta mig inte snälla med på online. Jag får säga, men... den här sidan fungerar förresten inte längre. Åh, jag har testat. Tyst med dig. Och vad ska vi heta? Vi tar väl mitt vanliga. Jag tror inte ni har hört så mycket nu förresten. Jag har höjt så mycket det går på den. Jag kan förresten ändra ljudet lite mer. För att jag vill inte ha så mycket mina högtalare. För då vet jag inte hur ljudet blir automatiskt på nästan av sketa så att säga. Men jag har så nära som möjligt, så får jag lyssna. Jag har en plan. Tajmat. Ja. Inte i minsta detalj. Ljudinställningen. Ja, men du är lysande, tänker jag. Tugga på vad vi hör. Jag heter Charles Ingvar. Men jag snopp. Just det. Charles Ingvar. Prata på nu, sickan. Charles Ingvar. Kommer herrarna ihåg årets gigantiska reklamkampanj som försökte placka på svenska folket Ettikschips? Ja, det var någon som Doris var så förtjust i. Hur som helst gick det hela fullständigt åt skogen. På 2 månader gick hela företaget som var namnet Chips Tricks under. Men det var väl tråkigt? Nej, det var det inte. För den som ägde företaget var ingen mindre än Vall Enberg. Efter konkursen utrymdes hela fabriken för att rivas. Vall Enberg har glömt en stor summa pengar i byggnaden. Så han glömde det gömt. Närmare bestämt 2,3 miljoner kronor. Pengarna ligger i ett kassaskåp av märket Frans Jäger. Ja, men då är det ju inget problem. Jo, det är det det är. Skopet står i ett rum som befinner sig rakt ovanför ett bottenlöst schakt. Ja, men det finns väl ett golv? Både ja och nej. Det är nämligen så att golvet är genomruttet, så det går inte så mycket som att släppa ut en kattunge på det. Men hur ska vi göra då? Vi ska låta skåpet komma till oss. Det enda vi nu behöver göra är att hinna dit före Vall Enberg. Ja, då slår vi väl till då. Självklart. Jag kan direkt påpeka att det här spelet är mycket, mycket kortare än vad jakten på mjölnare. Jag blev förvånad första gången jag spelade. För att genomföra kuppen mot chipsfabriken behöver vi följande. Innerslangen till ett bakdäck på en traktor. En däckpump med minst 5 meter slang. En peladomkraft med automatisk utlösare. En skateboard. Vidare behöver vi ett teleskop med ett spö på exakt 5 meter. Samt en golfboll. Några frågor? Bra. Då sätter vi igång. Vi har ingenting att förlora. Så, jag blev faktiskt riktigt förvånad första gången jag spelade det här.
hur jäkla kort spelet är jämfört med det andra. Samtidigt så är det så mycket snyggare och så mycket roligare. Så jag önskar verkligen att det här vore längre än vad det är. Givetvis! Man kan krypa och smyga och springa. Och gå. Och man har mycket större räckvidd än vad man hade förut. Sakerna, vissa har... De har bara sina saker. Och vissa saker är helt minneslösa. Han kan röka. Vilket i och för sig är rätt bra. Han har stresskåp, han kan mörda det. Jag sparar den någonstans med baby. Hej kanin. Ja, spara. Men spara då. Spara! Det här kan jag faktiskt spara på, vilket är jäkligt bra. Med tanke på att jakten på björnen inte alls går att spara. Ska bli. Och du smyger fram nu bara. Det är så snyggt. Och det är verkligen tur att jag kan spara på det här, för att man dör mycket, mycket enklare på det här spelet än vad man gör på mjölna också. Så det är svårare på det sättet. Okej. Vad var det jag tänkte säga? Jag borde verkligen ha spelat in det här första gången jag spelade, för gud vad jag skrattade och failade med allting. Jag har gjort det misstaget en gång med ett annat spel. Jag kommer inte ihåg vilket. Så jag kommer inte göra det igen. Så nästa gång jag skaffar ett spel, jag har sagt det förut, så kommer jag spela det direkt. Självklart! Eller spela in det direkt första gången jag spelar det. För då blir det mycket, mycket roligare för er. Den är från Mjölner. Den är från Mjölner. Och den är också från... Nej. Den kan vara från Mjölner. Den är från Mjölner. Fan vad stökigt är det. Det var något mer här som också är från jakten på Mjölner. Jag kommer inte ihåg vad det var. Den också. Den är hammaren. Den värdelösa hammaren. Lita på mig. Pratar man den? Eller någonting? Mjölner. Mjölner. Har jag glömt det här? Här sitter ju som limmat, vet du. Här sitter ju som limmat, vet du. Den repliken också på det här. Ser ju livsfarlig ut, ju. Ser ju livsfarlig ut, ju. Ser du som var den som åkte med den? Spoilers, antar jag. Kan du prata med den också? Nej, jag kunde inte. Det var ju synd. Givetvis. Spring. Tack. Den gamla hammaren vill jag aldrig se igen. Och jag stör mig på att han är så jäkla snobbig i spelet. Jag är så arg på det. Den gamle tolkrigen. Ja, de jävla bergen också. Spring dit. Han är i vägen. Det blir synd. Jag blir lysande. Kryp iväg som en jävla insekt du är. Iväg. Jag kan ta väldigt lång tid på det här spelet, ja. Men jag vill det. Så klagar inte. Glidflygaren. Ja, tycker ni det här är drygt så får ni hoppa över det. Så enkelt är det. Jaha. Klaga inte. Vad säger du då? Nej, den ska vi inte ha nu, inte. Jaha, där var den. Så klyftiga kommentarer. Ja, och här ligger du. Ligger jag. Ja, herregud. Man kan gå ut där, man kan också gå ut där. Självklart. Vi kan gå ut. Det fixar jag. Sluta kryp. Spring sen. Vi kan gå ut här nere först. Och det glömde jag visa förresten. Det är Oris. Och det här är så häftigt. Att man kan gå in i alla rum. Det finns i och för sig inte ett annat sket att göra. Men man kan gå in i alla rum och prata med möblerna. Det är ju kul, antar jag. Åh, vad nödvändigt. Man kan sniffa. Det här är bara att suga i sig. Bra för väderkornet. Du säger något mer. Det gäller att hålla pipen ren. Fel pratbubbla. Ja. Och vad är det han kan? Givetvis. Ja, han kan så spränga. Jaha. Stopp ur. Det fattar jag inte varför man har. Men man har ett stopp ur i alla fall som man kan ta upp om man vill. Jag fattar inte riktigt, men ja, det är väl fint, antar jag. Prata med din fru, eller vad hon nu är. Okej, det där var nödvändigt. Kan jag ta på någonting här? Telefon! Okej.
Nu slås vi inte på igen här. Vad säger du då? Vad säger du då? Vad säger du då? Har du fastnat nu? Nej, jag är bort. Jag har precis städat. Ja, ah, repliken är på det första. Vad säger du det förresten? Du har inte gjort någonting. Nej. Det fixar jag. Jaha. Prata med henne då. Nej. Jag älskar såna kommentarer. Nej. Lysande. Ja, fan. Fjärde parten blir där igen. Ah, ja, nu går vi ut. Så vi får det översäkert. Vad var det vi skulle göra? Vi skulle hämta några saker då. En inneslang, en däckpump, en pelare, domkraft, en skateboard och ett teleskop med ett spö. Och en golfboll. Något fanns här, vet jag. Den var det. Den här var det vi skulle ha, va? Yay! Och där kan också gå upp. Annars kommer man direkt ner här. Det var något mer vi skulle ha här, väl? Nej, okej. Dyrk, ja, just det. Snacka om att vara kranskötare. Daniel är min favorit, så det är därför jag använder honom hela tiden. Kan man gå in där? Kan man det? Nej. Va? Bommat? Va? Det var alltså in med bilen. Fan vad fort en bil går om man jämför med mjölnen. Skateboardungen! Ja. Nej, du ska ju springa, fattar du. Vad fan, nu hände det ingenting. Nu ligger du bara där. Första gången spelade så låt det krasch och sen så låg han där och svek på den låg där. Så jag antar att han kraschade, men nu visade de inte det. Det här buggar väl. Gunga lite! Jag älskar det här när man använder dem på random saker. Nej, fan inte nu! Gud, jag har bara ihop det första gången. Nä, lägg av! Åh, min dåliga humor. Åh, min kärlek för Jönssonligan. Förresten, jag hatar det här spelet av en anledning. Efter jag har spelat det här blev jag helt galen. Den här var det vi skulle ha, va? I Jönssonligan i typ någon månad. Jag har låst. De filmer jag fick tag på online kollade jag och jag blev helt galen i det. Det är lite jobbigt, men ja. Vad har vi nu? Jag har inget riktigt med i spelet. Här var det i alla fall låst. Det var ju bra. Skateboard har vi. Det var alla bra. Skulle vi inte ha? Vad fan tog du upp där uppe? Kofot? Jag har kofoten då. Vi kan gå in där. Bilverkstad. Vi ska ha en tajn här för mig. Ja just det. Vi ska smyga. Lite. Självklart. Men kan jag... Jag svarar och klickar på honom för att de ska kunna... Vad är det för chans? Inte nu. Ja, men... Måste du prata om honom just? Ursäkta. Kan vi möjligen få låna toaletten? Känner som hemma. Det ska vara han på ordet, nämligen som... Jaha. Smyg. Den ska vi ha. Smyg som äkla fisk. Eller nej, jag vet inte. Jag försökte gå in där så jävla många gånger utan lyckas. Jag är verkligen trög. Jag tänkte att man kan gå in där, men då hamnar jag hos polisen. Så jag testade att gå in där, men det går ju inte. Ja. Domkraft. Domkraft? Jaha. Den ska det vara. Jag vet inte, jag tror det går in med de andra också, men jag... Där har vi en redig pump. Ingen skrep här inte. Nej. Jag har inte testat med någon. Jag tror att man kan gå in där med de andra också, men jag har inte testat den. Så går vi ut. Shabalabadabala. Yes, nu har vi tre saker av 6-5. Jag räknar inte. Jag gillar verkligen när jag byter, eller när jag sparar... filerna eller videorna så byter de här automatiskt. Jag bara hör i bakgrunden hur de pratar. Det är lite läskigt faktiskt. Aj, min rygg. Jag måste sitta så helt enkelt. Åh, just det. Det var här som det var så konstigt, ja. Vem var det? Yes, box. Det var du, va? Jo. Men, bort med dig. Smyg bort. Yes. Kan ni hjälpa till? Nej, vi slår bara en flock här, så. Men var det du som skulle vara? Nej, inte du. Det fixar jag. Inte du heller. Då så. Nej, ja. Yes. Nej. Ibland är ni i vägen. Ja. Vad kan jag stå till tjänst med? Kan inte du följa med här och kolla på kläder? Det där lät inte alldeles pervers. Eller något så. Spring bort dit och måste gå runt där också. Jo. Då får du smyga och ta en golfboll. Jag tror det är golfboll i alla fall. Det kan vara något annat också.